känns det på något sätt att vi spelade mot varandra när vi var små. Mm. Nu vill jag utmana dig lite igen. Mm. Men du har ju tränat mycket mer sen dess. Mm. Men då tänkte jag så här, om vi spelar åt fel håll båda två. Mm. Du är ju lite tillbaks som när man var liten. Ja, det är det. Men jag tänker vi värmer upp med lite skills. Ja. Och sen är det en mot en liksom. Ja, inte hjälpa va? Nej. Det här blir bara pinsamt alltså. Ja, men vi kör då. Först när du träffar ribban som uppvärmning. Ja, men kommer vi igen i fotboll. Alltså, jag måste gå och hitta någon form av grund. Jag känner ingen grund. Det var du som började, va? Nu kommer tävlingsmänniskan in. Det var du som började, va? Puck out. Fan! Vad oväntat. Nu till den verkliga utmaningen. Träffa konan i mål. Ja. Vi kör med tacklingar. Fan, du är fetare idag. Alltså. Kör du en topic eller? Åh, vad jobbigt! Åh då! Det tog ont eller? Fy fan! Det blir fan jobbigt alltså. Lika heter det nu som då. Vilka dålig klubbteknik. Ja. Jag har sagt åt dig, du ska inte hålla på med sånt där. Men nu när du har bytt huvudcoach i Tigrone, då finns det ju en öppning. Det var ju du som stängde dörren för mig i Tigrone. Nu. Ja. Tror du? Ja, Garpen, han ser ju mina kvaliteter. Han ser liksom styrkorna. Framförallt får han swishen i varje vecka. Ja, det fick jag aldrig. Nej, du fick ju plopp. Ja. Ja, inte ett skit verkar förändras med tiden. Per vann igen, precis som förr. Det är bara bit ihop och komma igen.